Hej, Pia Burman här. Den blomstertid nu kommer både med grönska och tyvärr med pollen också. Då låter man så här. Men jag ska måla nu de här härliga ackorden, tänker jag. Det har ju blivit några varianter på den här under alla skolavslutningar när man har spelat. Och tänkte att det får bli den här varianten i år då. Så här. Ha det så bra nu. Hej då!